jämfört med de kollegor jag känner till i mina kurser i Danmark och mina kollegor här i Sverige, då tycker jag själv att jag blir den läkaren som jag trodde jag skulle bli då jag läste, nämligen en riktig läkare, alltså ta hand om i stort sett allt. Jag heter Thomas Schimke. Jag jobbar nu sedan 3,5 år som distriktsläkare här på Pajala vårdcentral. Jag tror vi är mest glesbygd, har 15 mil till sjukhuset, har egentligen allt. Vi vet inte, när det kommer en patient, det kan vara en förlossning, det kan vara någon födelsemärke eller att lungorna gick sönder i trafikolyckan. Väldigt spännande uppgift, väldigt roligt. Glesbygden betyder dock också att man har en väldigt spännande landskap. Otroligt ovanliga men också väldigt vänliga människor omkring sig. Ja, nu rör det sig. Det är ganska bra. Ja, har du något ont därifrån? Ingenting? Jag har ju alltid gillat allmänmedicin för att det är det här detektivarbetet. Det kan vara precis vad som helst. För om man är till exempel inom ögon, ja men då är det ögonen man är koncentrerad på. Här kan det komma folk och presentera de mest mystiska symptom. Och så gäller det då att försöka tänka, vart kan det här komma ifrån egentligen? Jag har aldrig provat att må dåligt. Nej, vilken tur. Men du, sen bytte vi ju medicin också. Vi tog ju bort den här enalapril, ja, blodtrycksmedicin. För vi trodde ju att det var den du fick hostan av. Har hostan varit något bättre? Ja. Den har det. Vissa saker måste man ju vara väldigt bra på. Men sen, det viktigaste är väl mycket det här med fantasin och associationsförmågan. Bara att man ska ha, det ligger där bak i bakhuvudet någonstans. Jo men det här känner jag igen. Det skulle kunna vara härröra sig från njurarna eller något sånt där. Jo, jag blev ju allmänläkare för att då kan man jobba med mycket. För då man kan ju arbeta efter sina egna intressen. Man kan fördjupa sig i olika saker. Och speciellt i glesbygden så tar vi ju hand om allt. Och då är det liksom roligt. Man följer upp sina patienter från, ja, som du gjorde idag. Sen när de är babysar tills, ja, så länge man orkar jobba. Så den babysen som du träffar idag, om du blir kvar här, så kommer du träffa hennes bebisar och ta hand om deras öronvärk och öronbesvär. Hej på dig, man. Hej. Står det till idag? Ja, det är bra. Är det bra? Du hade ju lite hjärtsvikt när du kom in. Ja. Men nu ser benen betydligt bättre ut då. Ja. Ja, du är inte alls så svullen nu då. Känns det bättre i andning och sånt här då? Jag tror inte att det finns så värst många bättre kliniker än Sveriges glesbygdsläkare. Det tror jag inte, för vi ser så otroligt mycket och så skilda saker. Och det är, i slutändan är det faktiskt väldigt roligt. Här så får man göra mycket av allt, men också lite mer av allting jämfört med att jobba på en vårdcentral som ligger mer i tätort. Man får slutbehandla flera tillstånd. Man måste praktiskt kunna göra fler saker. Vi gipsar kanske lite mer, gör lite fler små operationer. Och så sen den här vårdavdelningen som finns i Strömsund, som vi också är med och sköter, är ju jätteroligt. Att få styra saker och ting själv och behandla patienterna lite mer och lite närmare hemmet. Jag jobbar nu som distriktsläkare och medicinskt ansvarig. Och föredrar det arbetet framför att jobba i centralorter, tätorter. Jag vill veta att vi får se alla patienterna här innan de går vidare. Om de måste det,
Jag njuter av att få uppleva känslan av att möta folk, hjälpa, lindra, eventuellt någon gång också bota och veta att de kommer tillbaka om det krånglar. Det som är utmanande är också att få helhetsgreppet, eftersom vi i det här perspektivet möter människorna i hela familjen. Och det är, jag lär känna inte bara individen, jag lär känna familjen, jag lär känna sociala sammanhang som är på ett vis i en obruten kedja, eftersom det inte finns så mycket alternativ att välja mellan. Och det är en oerhörd tillgång och en nåd på ett vis att få ta del av. Att vara stationär, vara fast doktor, överhuvudtaget allmänmedicinare, det är ju världens bästa jobb. Men att få vara det också i glesbygd på ett ställe där man känner att man liksom växer. Man växer inte fast, men man lyssnar på varann. Jag lyssnar på patienterna och de lyssnar på mig. Man blir tagen väldigt sådär som expert. Medicinsk expert kommer och frågar, vad tycker du? Hur? Och det är också guldläge för många doktorer känner att vad vi än säger så lyssnar ingen. Men jag tycker faktiskt att det blir en väldigt känsla sammanhang och att man får utveckla medicinska kunskaperna. Hålla dem på topp, för det kräver mina patienter också. Även äldre damer på landet vill att deras doktor ska vara uppdaterad och veta det senaste. Så de ska ha behandling som är den bästa. För nu är det en patient som jag snackar med ambulansen och de har tagit helikopter för att hon har förmodligen en hjärnblödning. Nu åker de ner. Så de åker så vi ska möta vid helikopterplattan. Alla grejer på plats, nu kommer vi att söva dig. Mm-hmm. Och det går till så här, du kommer att få lite som... Så här. Ja. Glesbygdsmedicin är ju speciellt, det skiljer sig från alltså vårdcentral i en stad mycket, och det är på grund, vi har ju ambulans, vi har ju akut sjukvård, vi har ju 16 mil, det är framförallt avstånden till sjukhusen som, våra akutsjukhus som skiljer sig. Vi har 16 mil till ett akutsjukhus, så vi måste göra mycket primärt här först innan vi skickar iväg patienterna. Då var det normalt. Ja. Då började jag vara här uppe i Arvisar och man fick liksom den biten lite portionerat ut lite här och där under dagarna. Det passade mig alldeles utmärkt. Något annat som är väldigt kul när man jobbar här, det är ju de jourerna som vi har. De tycker jag är väldigt trevliga och väldigt roliga. Man har en ganska lagom arbetsbelastning. Ibland är det lugnt, ibland är det mycket att göra och... Vi har jourrummet vägg i vägg tillsammans med ambulansen, så vi brukar alltid kunna träffas, diskutera lite grann, se vad som är på gång, om de vet någonting. De undrar lite vad vi har på gång. Och man får ett väldigt bra samarbete för att lära känna varandra bättre, och det gör ju också att man jobbar bättre tillsammans i akuta situationer. Många har ju en uppfattning om att jobba i glesbygd, det är så mycket, mycket arbete så man hinner inte med något annat, men vi har nu visat på motsatsen här i Arvidsjaur, där vi verkligen utvecklar många stora breda vårdområden tillsammans med våra medarbetare, våra sjuksköterskor i första hand. Där vi har speciella sköterskemottagningar för hjärtsvikt, för astma KOL, för hypertoni och inte minst diabetes. Vi har dessutom på just de här områdena flera pågående forskningsprojekt. Så att där har vi verkligen gjort jobbet mer spännande.
Idag har jag 8 forskningssköterskor på den här lilla vårdcentralen. Och det innebär att den som vill komma hit kan jag säkert erbjuda något mycket spännande att forska vidare i. Sen är vi ju som glesbygdsvårdcentral då, med jouransvar är vi ju väldigt välutrustade. Vi har labb som i princip täcker runt 80% av våra behov. Där man kan få då svar på akuta prover på någonstans mellan 5 och 10 minuter. Och det är väldigt avancerade prover också vi får. Vi har en kompetent personal och stabil personal som här i Överkalix ser ni hjälper oss att ta slätröntgen och då får vi akuta svar från Kalix. Kan du hålla det? Då ska du komma ihåg att om fingrarna börjar svänga att du rör. Jag tycker ju att det här med arbetsmiljön är så pass viktig och en viktig bit i det här är att man trivs med sina arbetskamrater och man känner sina arbetskamrater. Så att vi försöker gå och äta ihop, äta lunch så ofta som vi har möjlighet. Gå och fiska. Ja, vi har varit ute och fiska, plocka svamp. Plocka svamp. Och gå bastu. Ja, det har du också gjort. Mamma, 2 gånger. Intressant. Det här huset som vi har nu, det är drygt 10 år gammalt. Och en jätteskön miljö att jobba i. Och till och med så här skönt att när vi börjar så säger patienterna, ja men det gör ingenting om det dröjer när jag får komma in till doktorn. För man sitter, det är så vackert att sitta här i väntrummet. Vi har ju egentligen en handledningstimme per vecka men det blir lite mer informellt. Så att ibland när jag får tillbaka labbsvar och röntgensvar som förbryllar mig lite grann så då brukar jag bara fråga om du har tid att gå igenom det med mig. Så brukar vi gå igenom det vid datorn. Så funkar det. Det är ju också handledning. Men då ser du inte patienten i person. Nej. Ja, och sen ibland när jag inte har hört av dig på länge så brukar jag gå in och titta. Vad jag håller på med. Vad du håller på med. Kontrollera läget om du har några frågor som du inte törs ställa. Då har jag ju pratat igenom detta med Vivian. Det du har berättat och sammanfattat lite din situation. Och vi har diskuterat det och vi tänkte lägga upp det som så att dels att du ska få börja föra en... Jag tänker med handledarskapet som en... Man är ju en vägvisare. Men det jag ser som den främsta betydelsen, i alla fall här i glesbygd i allmänmedicin, det är att stimulera kandidatens tankeförmåga att se vidare. Att försöka stimulera dels i... Att förstå hur saker hänger samman samtidigt som man givetvis ska ta tillvara på de teoretiska kunskaperna man har fått till grund. Sedan kan jag väl rent erfarenhetsmässigt så kan man säga att det är många som har problem kring nacken och skuldror. Och när den verken accentueras och man dessutom har migrän så kan det utlösa ett migränanfall. Så ibland flyter de smärtformerna ihop. Men jag tycker du är alldeles riktigt som valde att se det på det ur 2 olika synvinklar. Jobbet har ju varit fantastiskt omväxlande. Hembesök i väglöst land, helikopterresor och hämta patienter. Det har varit på skotar, på gåben och i båtar. Ja, allt möjligt har det varit. Så det har varit ett... tycker jag ett väldigt romantiskt liv också jämfört med vad man då upplever i städerna. Framförallt så känner vi nog att den som vill ha ett långt arbetsliv som allmänmedicinare borde ju ha prövat det här. För det är så liksom själva idén om läkaryrket som man kan komma. Och som sagt... Det går inte att spilla mer ord på det utan det är bara att säga kom hit till Ånge, kom upp till Norrland, gör ett avtal om en provtjänstgöring så får ni se.